Junglefever Youth Club är en ideell förening. Efter så många år av att fritidsledare, cirkusledare, danslärare i Sverige för många ungdomar, fler och fler ungdomar, så har jag känt igen mig själv. Känt igen mig själv hur jag var när jag var liten, när jag inte hade någonstans att gå. Och öva på det jag är bra på, vara kreativ, min fritid. Den möjligheten hade jag här i Sverige. Kunde gå till fritidsgården när jag var 15. Då slipper man göra så mycket dumheter. Och sen känner man sig ensam, då har man kompisar där. Och åka hem på landet och kanske in i stan och se så många ungdomar på gator. Eller se så många som inte har den möjligheten. Jag kände igen mig hur det var när jag inte hade någon att leda mig någonstans. Här finns det ju fritidsledare. Där nere så finns det inte. Barn gör ju mycket sysslor i Uganda. För att det är ju en annan uppfostran än här. Här går ju du vidare till att vara kreativ, spela fotboll, sjunga, spela fiol. Där ser de det som att det är en del av livet, det är en kultur. Det övar du på hela tiden. Men jag tycker att det behövs faktiskt. Det jag såg som kulturarbetare, att det saknades någonting för barn att gå till och stimulera hjärnan än att bara gå till skolan. Bemötande och kreativitet då, för att kunna utvecklas i det, för vi har ju många artister. Men tyvärr så vet de inte hur de ska liksom sharpen up, fortsätta med just det, att de är bra på det. Det är ingen som säger att ja, du är bra på det här, på grund av att uppfostran är ganska sträng. Då började visionen om att jag skulle vilja se kulturhus också, än bara skolor. Nära skolan ska det finnas ett kulturhus, så barn inte behöver vänta hemma och göra hemmasysslor. De borde vara kreativa. Det är någonting som jag skulle älska att göra, charity. Så under åren så är det bara att åka hem när jag har kunnat. Spendera en hel månad på att åka runt och hjälpa till. Så då startade vi en förening där vi håller på med kulturen levande här i Sverige, som stödjer barn i Uganda med levande kultur där också. Och vi följer upp det här också, så vi ser verkligen att det funkar. Några av de som sitter i styrelsen är ju de som har varit i Uganda också. Jag var i Uganda för snart ett år sedan. Vi träffade ett antal barn där vi ordnade en liten fest. Vi hade dans, man spelade musik, man bjuder på lite mat. Och det är så otroligt tacksamt. Det är nästan lite svårt att förklara, men det finns den här, bara det att man kommer dit och gör någonting och det tas emot med en så här, och det kommer folk som bryr sig om oss. Det är någon som ser mig. Vi har också haft med oss lite kläder och lite sånt att ge, men min känsla är att den största glädjen är ändå att det kommer någon som har tänkt på mig, någon som ordnar något för mig. Vi har haft pysselaktivitet här hemma för barn. Så har vi vårt största arrangemang hittills som vi ska vara med ett par veckor. Där vi har en sån här family weekend. Med ganska många olika aktiviteter med dans och lekar för hela familjen. Det finns många barn som har jättemånga behov, som kanske medicin, ska man ha inte mat, man har inte medicin. Och det är lätt att se det behovet, men det vi jobbar med, det handlar om att bli sedd som människa, att kunna utveckla kreativitet och att få den typen av möjligheter att växa. Dans är inte bara för mig, det är för jättemånga, och dansen hjälper oss genom de här små motgångar till stora. Vi behöver inte tänka på allt det där, världen är ju redan så, vi ser det på nyheterna, men vi behöver vara kreativa. Och inte ge upp hoppet om att finnas kvar. Jag kanske inte kan ge den där hundringen när jag är i Uganda. Men jag kan ge vem jag är och vad jag gått igenom. Och inspirera nästa och inte ge upp. Att man ger tillbaka. Det är precis så som artister ska vara.